Jag står här med Free CD Puff efter vad som måste vara skolkampens sjukaste match genom alla tider. För det första, hur mår du? Kroppsligt, mentalt, hur mår du? Nej, efter att jag suttit i en bastu i en och en halv timme så mår jag fan inte bra. Allt är blött, hela rummet är liksom som 50 grader plus. Ja, hur luktar det där inne just nu? Det luktar ju Burger King och lite allt möjligt. Monster kanske. Jag ska inte in i det rummet. Nej, det är hur känns det? Ni vet, vad är det? Trippel i OT, tappade rundor, rundor ni vinner tillbaka som ni inte ska få. Hur känns det? Men det känns bra till slut. Vi hade det, stod det 15-9. Ja, 15-9. Och så vi vet själva inte vad som hände. Vi började bara tappa massa rundor. Alla börjar stressa upp sig, IGL:en börjar lacka, det blev liksom stressigt. Var det dålig stämning? Skulle nej, det... nej, absolut inte. Nej. Inte dålig stämning, men det blev... Jag tror vi aldrig varit under sån press, tror jag. Nej, det vi pratar mycket om det faktiskt. Just det här, var det nervositet, var det just att ni är en runda ifrån nu och så rinner det ifrån och så blir det värre och värre. Nu är det det handlar om. Hur ställer ni om nu? Nu är det finaldags. Ni har en liten paus och klart. Ja. Ni får ställa om, ni får andas, ut och ta frisk luft och grejer. Men är detta positivt eller negativt att ni nyss går igenom en sån match? Jag tror det är jättepositivt. Ja. För då vet vi vad vi ska förvänta oss inför nästa. Och... jag tror vi är mer redo för den här. Vi var jävligt nervösa över Rudd. Ja. Vi trodde verkligen inte att vi skulle ta dem. Ni kan liksom bara gå upp. All press ni har på er har ju fullkomligt släppt nu. Liksom. Ja. Det är bara jo, men det är som vikt som har bara försvunnit från axlarna. Precis. Innan jag släpper dig så ni ska få återhämta er. Ni möter Norra Real i finalen. Vad blir det? De sa 2-0. Till sig själva. Nej, men jag kan väl ge dem 2-1 till oss. Okej. Okay. Min vän, stort lycka till och tack för en underbar match. Svinbar jobbat.